Men han är ju så jävla snäll. Det är som när han gissade en gång när Lilla skulle nog vara gissad ut. Kolla in i med huvudet på vad vi här. Mamma bara ryckte ut. Ja, men Gunnar, jag såg sig klostig i huvudet. Man bara, oj, där var inte så. Nej, Gunnar var lite så trött så han bara ligger där. Men... ja. Han, ja, han åkade knappt i mål alltså. Nej. Alltså han kom, han släpper det. Bra, han är lite så.